när sjukhuset lades där så var det förstås mer i utkanten av Uppsala än vad det är nu. Och det är ju också därför förstås som det där området nu när det inte längre är sjukhus är väldigt intressant att bygga bostäder på. Det som hände var ju att sjukhusområdet ligger där ute och i början på 1900-talet är det som mest människor som bor där. Både som är inlagda patienter men också sådana som jobbar på området och som då har sina bostäder i Ulleråker. Sen så sker det som man kallar för psykiatrireformen i mitten på 90-talet. Och det som har hänt redan innan dess och som ännu mer efter det är, händer är att man helt enkelt inte behandlar psykisk sjukdom på samma sätt. Man har inte det så där i utkanten, utan precis som du sa Andreas så flyttar man ju in vården till samma plats som där man behandlar fysisk sjukdom. Därför så blir också som sagt platsen tom, ledig. Efter att den har stått tom ett tag så börjar det här med byggnationer. Och det som är tanken nu är att det ska bli 7000 nya bostäder ute i Ulleråker. Och det här är ju förstås en väldigt stor omvandling. Ni kommer snart att få höra Hedvig Mård som ska berätta om hur man då kommer ihåg den här historien. Hur skapar man ett kulturarv, ett svårt kulturarv, av en historia som kanske många hellre vill glömma bort? Vad är det man kommer ihåg? Vad lyfts fram och vad försvinner? Ni kommer också få höra Johanna Udén som är curator, skribent och verksamhetsansvarig för Konstfrämjandet i Uppland. Hon är en av dem som sitter i det som kallas för Ateljéföreningen Hospitalet. Och hon kommer berätta om hur den ateljéföreningen har tagit plats i lokaler som då är så där lite mitt emellan att det används och inte. Glömde att säga att Hedvig Mård är ju forskare på konstvetenskapen på Uppsala universitet. Men vi börjar även här med det specifika exemplet i konsten. Och jag välkomnar Lise-Marie Hoffman som ska göra en konstnärlig utsmyckning utifrån Hospitalparken och dess träd. Och jag lämnar över ordet till dig. Tack så jättemycket. Hör ni mig bra? Är det för högt? Eller? Ja, bra. Hej och tack igen för inbjudan och för att kunna berätta om min perspektiv om hur jag som konstnär jobbar med en sån historisk plats. Så jag var väldigt stolt när jag fick inbjudan av Johannes och Vanja. Tack så jättemycket igen. Så innan jag kommer till idén om vad jag kommer göra där på Hospitalsträdgården, då tänkte jag berätta kort om vem jag är och hur jag jobbar. Jag är träskulptör och utbildad i Tyskland. Det är en yrkeshantverksyrke där man lär sig att skulptera i trä. Och efteråt är man gesell och då jobbade jag som restauratör faktiskt i Italien och i Tyskland. Och restaurerade möbler och skulpturer och faktiskt fresko. Och sen kom jag på att det är... Jag skulle gärna skapa och inte restaurera bara den vackra konsten. Så det väcker ju frågan när man håller på med konst. Och då pluggade jag design i hantverk och i Tyskland. Och sen kom jag till Konstfack 2007 och gjorde min master i inredningsarkitektur och möbeldesign. Och det här vad jag märker att jag gör i mitt skapande är att knyta ihop de där skulpturala aspekterna och de rumsliga och funktionella aspekter i möbler eller rum och gestaltningar som jag gör. Så jag tänkte visa er ett litet film där jag tar er kanske lite närmare i en byggfas så ni får lite känsla av hur det låter.
Så projektet i Ulla Åka började sommar 2018 när jag fick uppdraget från Uppsala kulturförvaltningen och Ann Magnusson som jobbar som konsult för kommunen och utvecklade med den konstprogrammet som heter KUR som mitt projekt är också del av. Och en väldigt viktig vinkel av projektet var från början att använda de stockarna, framför allt lekstockar som blev fällt i Ulla Åka nu under sista året. Och att göra någonting med det. Och det är ju precis konceptet som jag jobbar med sedan 2010. Så det passade väldigt bra. Och det här är en bild från Hammarskog där jag just nu håller på att tillverka gestaltningen. Säkert under ett helt år, så det är nu i fullt fart om mitten. Hammarskog är ett fantastiskt plats med väldigt fina människor som hjälper gärna till och underbart plats. Lite bild från tillverkningen. Men först visste jag ju ingenting om Ulla Åka och Ulla Åkas historia, så jag försökte gå så ofta jag kan genom området där, och jag gick till Medicinhistoriska museet och läste texter. Men vad jag tycker är att man får ju en relation med människor och platsen när man upplever tiden och livet med varandra. Så det är det vad jag försökte, att vara så ofta jag kan i Ulla Åka och skapa egna minne och bilder. Och när jag tänker på Ulla Åka så kommer upp en, så tänker jag ofta på en objekt från en patient som hänger i Medicinhistoriska museet. Det här objektet heter Evighetsmaskinen, är gjort av en patient. Och vad jag tycker så jättemycket om är enkelheten, formspråket och enkla symbolspråket. Så det är en rund träskiva som han anordnar på en punktsymmetri. Allt snurrar runt centrum. Och han har de där äpplesymbolen som jag uppfattade som att han knyter an evigheten till äpplesymbolen. Så vi lever inte för evigt sedan vi åt från kunskapets träd. Så jag tyckte det var helt på punkten. Alltså de symbolerna och formspråket gör mig att tänka själv och associera saker genom titeln, formen och symbolerna han använde. Så jag blev lite inspirerad av att också använda mig av symboler i min konstnärliga gestaltning. Och jag bestämde att jobba med en portal som symbol med två öppningar. Och portalen står ju för en övergång mellan rum, värde, synpunkter, utsikter, mentala tillstånd och upplevelser. Jag ville också att platsen, eller skulpturplatsen som jag skapar, är tillgängligt för alla som besöker Hospitalsträdgården och blir en plats för eftertanke och möte. Så jag skapar också skulpturella bänkar som är skapade av lek tre delar och tillsammans blir en helhet. Så det är mer, delarna står kanske för individer och inte riktigt för en bänk. De är sammanfogade med laxrättförbindelse som är det här. Och jag bygger dem med min kollega i Hammarskog snickeri nära Uppsala. Så portalen står i mitten av min skulptural plats. Och de där två öppningar har ju fyra olika sidor man som de ramar in portalen. Så på varje sida av öppningen står en parallell med öppningen står en bänk på vänster sida. Och det använder jag som en modul. Och lika som patient snurrar jag det i en punktsymmetri
runt öppningen och det uppstår ett tillrum i den andra riktning. Och eftersom det är två öppningarna så händer också samma på annan sida av, eller annan öppning av portalen. Och likt här snurrar runt punktsymmetri. Och då har jag fyra rum som överlappar sig samtidigt på en plats. Så det formar platsens yta. Jag hoppas ni är med. Är ni med? Det platsen ligger nedanför hospitalsbyggnaden på vänster sida och är ner diket parallell med en ekallé som går i diket och man ser ut mot fruktträdgården och ån. Och där finns en liten, jag planerar också en liten stenstig som leder från stigen parallell med ekarna. Och jag skulle vilja att besökaren från lilla hemligt plats är knutet till platsen redan innan de är där. Och kanske blir nyfiken och går till platsen. Och samma på vägen från platsen. Så kanske de har platsen i minnen tills eller när de ser stenlinjen på marken. Är ni med? Förstår ni vad jag menar? Så markläggningen är kullersten som jag tyckte var en bra balans eller pardon till den geometriska ytan i en organisk formad naturmiljö. Så det är säkert, eller för mig, väldigt viktigt att det ändå passar till parken, till naturformen. Det här är mot hospitalsbyggnaden. Från fruktträdgården bakom en. Och placeringen av portalen, det var också jätteviktigt i min gestaltningsuppdrag. Placeringen av portalen, att det står under krontaket från ekarna. Så besökaren upplever subtilt säkert mörkare rum mot ekarna. När de går genom portalen tills det mer ljusare platsen mot ängen. Så det var en väldigt viktig detalj hur eller vad jag vill placera portalen. Det här är modellbilder, så allt är skapelse just nu i produktionen kan man säga. I bakgrunden det är abstraherade ekarna, så det tillhör inte till platsen. Och nu från annan riktning till portalplatsen. Och då tackar jag för att ni lyssnade.